I september slog Koenigsegg nytt världsrekord i grenen 0-400 km i timmen med sin Regera. Tävlingsföraren Sonny Persson accelererade upp till 400 km i timmen på 31,49 sekunder. Sonny, berätta, hur var det att ta världsrekord? Helt fantastiskt. Det var första gången i mitt liv som jag upplevt någonting sånt här häftigt, måste jag säga. Koenigseggs Regera är en fullt robotiserad superladdhybrid. Drivlinesystemet kallas Direct Drive och består av en 5 liters V8 med twin turboteknik och 3 elmotorer, 2 vid varje bakhjul och en vid V-vaxeln. Totalt ger detta över 1500 hästkrafter och ett vridmoment på mer än 2000 Nm. Just när det kommer till höga farter och de här krafterna så är jag ganska van vid det. Men visst, det känns ju. Det gör det. Den här regeran heter Kejsare. Döpt efter sin ägare som är, ja just det, en kejsare. Vanligtvis brukar journalister bara få åka med Koenigseggs egna fabriksbil. Men bilen är hemma på service och ägaren har sagt att DTV Motor kan få göra en exklusiv provkörning. Okej. Time to buckle up. Vi är redo. Nu ska vi köra. Okej. Det gör vi det. Ja. Nu kör vi.